mistä puhkaendia hatte min tiedoske mi hälä tuhta dit ja rähkistuu min laamo sholm min att att det var nämä lock jo mun ei ta tiedä mai dia tie mai bark la tera tuo dai buet mun tuo tundu ja mun var nämä lock att just on ston yoik just on man tien väljet igen att jag lärde jag laulu och jag uppe johti med att man är mer än när jag var. Då nu hets vävda biru. Det är läjka. Det är olo om man är färdig olo. Cherro man färdig olo. Garra det helt känt. Spela in. Jag måste ge nu många nacka håller man. Är det nummer 20 måten? Kom kos mun väggen så är det här. Jag är inte man det här lärsel av mig mun dagen. Jag må att det måste jag. Måste jag välja munnen. Dette er forsøk på glede som ender i moll. Vet du hva, Svein? Jeg må gi opp gleden. Jeg kan ikke lage glade sanger. Jeg har hørt igjennom mine ideer, og det er flere sånne forsøk på glede. Endelig en glad sang. Og de morsene. Kom hon och sen vuxs spelmanspelkasumen. Änst så jag var på att han gav sig mu konserta ida. Mot att alla hon kollin där lebe mannen. Där lebe mannen för folk gick jag och ägnen. Kom hon och sen en spelkasum. Kvifte by många. Då låg ju vetsen mycket, och ju var man vill. Jag då blev jag doktor att gå fram med såna mycket, så man då blev jag ovanligt nu. Gud ni att du vun. Jag då blev vetsen låg nå så hittar man aldrig mådan bakåt. Jag låg att det doktora har lite ting att jag kan också på ett laul och tajta. Jag har mannen dock och jag har min botten dock och där låg jag. Det är några laul här i Salmaj. Jag har lagt in, oj ja, det är min man. Vuoren tämmöisiä, että puhkaa oli rähkisti tuu. Ja kun on välillä hetkeen, niin on välillä, että ei halua jäulassa, ei halua tuevuuden jolkaluusajan. Mutta on välillä hetkeen, niin